Hej och välkommen till Science Fiction Bokhandelns första poddradioprogram. Jag heter Signe Karlberg. Och jag heter Mats Claesson. Och Ni kommer kunna höra oss en gång i månaden, i tanken, kanske till och med ännu oftare om allt går vägen. Vi kommer prata om böcker mest, science fiction, fantasy och skräck. Böcker, absolut, men självklart också filmerna, tv-serierna, prylarna, spelen, pusslet, t-tröjan, medicinen, vad som helst. Allt som är nördigt, helt ja. enkelt. Och eh, Programmen kommer innehålla intervjuer, krönikor, recensioner, topplistor, allt roligt ni kan tänka er. Nördprofilen. Och såklart Nördprofilen, ja. vårt eget lilla påhitt. Mm. Eh, det ska vi prata om senare. Ja. I första programmet har jag intervjuat Kristoffer Leandover, aktuell med fantasyromanen Namnsdagsflickan, eller kanske möjligen serieromanen. och Vi pratar om fantasy och eskapis bland annat. Och Jag har pratat lite med David och Linda som jobbar här och intervjuat lite kunder. Vi ska göra en liten nördprofil som sagt och kolla lite på vilka är de största böckerna just nu. Mm. Och på tal om det, Signe, vad läser du just nu? Jag har precis avslutat Susan Hills The Small Hand. Samma författare som har skrivit The Woman in Black som precis blivit film med Daniel Radcliffe i huvudrollen. Den handlar om Adam Snow som säljer antika böcker och manuskript till miljonärer och Andra. och en dag så hamnar han på villovägen när Han är på väg till en kund och eh, hamnar framför en, ett stort vitt hus mitt i en gammal trädgård och då känner han en liten barnhand i sin egen och det blir början på en spökhistoria där ett osynligt litet barnspöke följer med honom världen över. Otroligt spännande och välskriven kort liten spökhistoria som, som jag rekommenderar till alla som klarar av lite, lite skräck på kvällarna. Vad har du läst, Mats? Jag läser just nu, snart klar, med, med Among Others av Joe Walton. Och Den här romanen Among Others fick just nyligen Nebula-priset. Det är en berättelse om en liten flicka som heter Morwenna Phelps. Or something like that. Hon växer upp i Wales med sin mer eller mindre halvgalna, helgalna mor. och eh, hela hennes barndom där leker hon på, på nedlagda, i nedlagda fabriker på ödefabrikstomt i Wales. Där nu Ferris vågar visa sig igen sedan röken slutat bolma ur skorstenarna. Men eh, när hennes mamma bestämmer sig för att satsa helhjärtat på mörkermagi då säger Moen att nu räcker det. Så hon flyr hemifrån och hamnar på en internatskola i England. Eh, och Det är ingen rolig tillvaro det heller. kan man ju säga. ju Hon flyr in i böckernas värld. Böcker, böcker, böcker. Och bäst av alla böcker är science fiction-böckerna. Eh, så hela den här historien jag misstänker väl kanske lite av Joe Waltons egen bitar av det hela. Uppväxt. Att, att växa upp och vara annorlunda. Och ändå hitta en väg genom tillvaron. Den är jättefin den här boken. Den rekommenderas. Hmm. Vi kan ju börja med att prata lite om bokhandelns historia. Hur vi blev till, var vi kommer ifrån och så vidare. Så Mats, ja, hur började det egentligen? tusen år sedan så var jag en liten gossebarn med glasögon, hornbågade glasögon. Inte särskilt bra på fotboll, men till all lycka, får man väl ändå lov att säga så låg på stadsbiblioteket, cirka 100 meter från min skola. Jag då uppvuxen i ett hem, det fanns inga böcker det var Möjligtvis kristen uppbyggelselitteratur. Men det var så där jättespännande. Men det fanns ett bibliotek. Och När jag fick, blev vald i fotbollslaget så kunde jag ta sig upp till det där biblioteket. Eh, när det började komma upp till ungdomsböckerna, någonstans i åldern 10-11 antar jag. Då dök de där böckerna upp där det faktiskt kunde finnas en rymdraket på omslaget. Det kunde finnas en, en drake. Och där någonstans tror jag det började. Det märkliga med just de böckerna med rymdraketer på de böckerna var mycket bättre än alla andra böcker. Problemet där var väl att deras stadsbibliotek var ju fantastiskt på så sätt. Att Det bara fanns en hylla, men man, ganska så stort hade man läst ut de där böckerna. Då fanns det en förening i Stockholm med det, med det pampiga namnet Skandinavisk förening för science fiction som man kunde beställa böcker på postorder av. Under tiden som jag pluggade så lärde jag också känna lite annat folk. Bland annat då en kille som heter Kai Harju, en annan som heter Mikael Svensson och en tredje som heter Jörgen Forsberg. Vi hade alla det gemensamt att vi gillade science fiction och var medlemmar i den här föreningen, Skandinavisk förening för science fiction. Vi läste också då böcker med rymdraketer på omslaget. Eh, och det fanns då inte så mycket böcker med rymdraketer på omslaget i den vanliga bokhandeln. Men via den här föreningen så kunde man då köpa och importera böcker från USA. Och det gjorde vi. Men någonstans där på vägen så föddes tanken. och Det var inte jag som födde det. jag undrar om det inte var Kai Eller Mikael möjligen. Att, att vi skulle kunna ha någon egen en liten postorderverksamhet. Som kanske eventuellt skulle kunna bli någon liten, liten butik som vi öppnar. Och så importerar vi så säljer vi böcker. Så kanske vi på så sätt kan få våra böcker gratis. Det var tanken. Boklön, en pocketbok. Tänk om man kunde få det utan att behöva betala för det. Utan De bara jobba för det istället. Och så blev det också. Så Den första SS bokhandeln det var en liten skruv på 6 kvadratmeter. Roselundsgatan i Stockholm. Vi delade lokal med en på den tiden mycket känd serie, serietidningsutgivare som heter Horst Schröder som utgav vuxenserier, Epix och annat. Vi tröttnade dock rätt så snart på att dela bokhandeln med Horst för att han hade mycket större rum än vad vi hade. och De flesta människor som kom dit de ville ha serier, pocketböcker var inte så jättehippt, men de, de dök upp i alla fall. så Efter något år tillsammans med Hors så flyttade vi till, till Atlasområdet i Stockholm. Och då, nu är vi inne på 80-talet, kanske 80 ja, vad ska jag gissa 83-84. kanske 83 84. Jag är säker på att Mikael och Jörgen vet bättre besked där. Eh, och då fick vi ofantliga typ så där 40 kvadratmeter, var det ju säkert och Vi fick bokleveranser från USA. Man beställde en bok och efter bara två månader så kom boken. Man gick och hämtade den på posten i paket. eller många böcker som vi kunde prismärka och sätta upp på hyllorna. Och sen så kunde man skriva små listor och skicka ut till folk som beställde böckerna av oss. Och det var människor som kunde bo i Svenjunga eller till och med och sådana där ställen. Så Sakta men säkert fick vi en liten, liten snurr på den där bokhandeln. Öppet fyra timmar på eftermiddagen 15-19. Det hände att jag försov mig. Vi hade dagskassor som kunde vara på 31 och 50. Men vissa bra lördagar kunde vara flera hundra kronor. 1991 så lämnade vi Atlasområdet och flyttade till Gamla stan och Stora Nygatan och, och storslagna 72 kvadratmeter. Tror jag det var. 1991, v vad gjorde man då? Jo, så här. man gick och hyrde en videokamera med videokassettband. Alltså ett riktigt gigantiskt, jättestort videokassettband som satt i kameran. Det gick man och hyrde för att dokumentera det här. Så Hemma någonstans så finns det en jättepinsam, fast rätt vacker film ändå på, på oss gossar när vi snickrar och bygger hyllor. Och man var ung och vacker. Eh, det lite rysning om man ser på den idag. Hur som helst, vi byggde våra hyllor och, och det var början på 90-talet. och Det var med stort spännande steg. Alltså, en kille som heter Anders jobbade hos oss då. Han och Jörgen blev de första som faktiskt tog ut lön. Jag tror att det var en fantastisk lön, 10-20 i kronor i timmen. Timme, någonting sånt där mer symboliskt. Men det var pengar någonstans. Av många var vi ju betraktade som ufos. Så, så sålde fantasy, science fiction, trodde Tror ni på det? också var en ganska vanlig fråga. I för att tala om ute på universitetet, var jag rätt suspekt. faktiskt. Jag tror acceptansen idag skulle vara större, men då var det lite märkligt. Lite märkligt. Måste du hålla på med sånt där? kunde jag ibland få frågan eh, Men det, det, det ville jag ju vill göra. Eh, så vi, vi jobbade på där på Stora Nygatan. Eh, när vi började bokhandeln på, på 80-talet då heter vi Science Fiction-bokhandeln, för vi sålde med science fiction. Två tredjedelar var SF, en tredjedel var fantasy. Men här någonstans i början på 90-talet så blev det precis tvärtom. Två tredjedelar fantasy, en tredjedel SF. Och Fantasy då det var Robert Jordan, och det var David Eddings, Steven Donaldson och alla de där. Jag tror någonstans att det är de där scenerna som har burit bokhandeln till vad vi är idag. De, de la grunden. Och Vi var ju likadana, vi som kunde, när man började läsa del 1. Det är klart man måste ha del 2, och när kommer del 3 och 4? På så sätt så byggde vi upp kunder som kom tillbaka. Eh, någonstans får jag ibland för mig att vi har så att säga, uppfostrat massor med stockholmare och andra, Göteborg och Malmö också, så småningom att styra sina shoppingsteg till, till SF-bokhandeln för att veta när kommer nästa del i alla de där serierna jag läser eller för den delen tittar på. Vi sålde till exempel ohyggliga mängder Star Trek-videokassetter på den tiden. För att talar om att vi var säkerligen först i Sverige med att sälja eh, manga och, och eh, anime. Ghost in the Shell och Akira sålde vi på Stora Nygatan i mängder. Och så där höll vi på. Robert började jobba hos oss i butiken och som inköpare. Eh, mikael Petersén med rollspel och grejer kom också in i det sammanhanget. Vi började sakta men säkert växa. Vi satt ner i en möglig källare där vi höll på med lite postorder och med datorer. Jag kan fortfarande känna doften i näsan. Det var ingen bra miljö kan jag ju säga. Butiken, det blev jättekonstigt. På lördagar på Stora Nygatan så kunde det vara så att kön gick ifrån kassan genom butiken ut på trappan och ut på Stora Nygatan för att få betala. Man fick alltså ta boken och så fick man gå ut och ställa sin kö och sen gå in. Och Där någonstans började vi inse att det här går ju jättebra. Ska vi inte satsa på något större? Då är vi framme år 1996. Och Vi hade verkligen fyllt varenda kvadratcentimeter. jag lovar. Varenda centimeter var täckt av hyllor, och prylar och böcker. Alltså det, fanns inte någon, det fanns inte plats för någonting. Det fanns inte ens plats för kunderna. Alltså. Eh, så vi började leta efter ny lokal. Och Då är vi uppe där dagens S-bok här i Stockholm ligger, på Västerlånggatan. Eh, och från 72 kvadratmeter till den här lokalen, det var ju det var, det var inte rimligt. Men jag kommer ihåg jag och Mikael Svensson gick läste i tidningen en annons om denna lokal. Vi kan ju gå och titta i alla fall. Gick Vi in bakvägen och kom in i något gammalt pentry eller någonting sådär väldigt mörkt och dystert. Det öppnade en dörr och vi in till ett jättestor lokal med trappa och övervåning. Vi bara stod och tittade. Bara häpnade. Kristallkronor hängde i taket. Och Det var speglar och det var ljusgång. och Det, var så här, det här är ju inte sant. Så det, det, det här ska det vara. Det, när vi räknade på det, Jörgen som håller i ekonomin här. Det fanns ju inga möjligheter att det skulle kunna gå ihop. Bara kostnaden för att köpa hyllor till denna jättelokal var, ju, var ju ofantlig. Hyran var löjlig och, och all personal som skulle behövas. Men var tusan, nu eller aldrig. Så vi skrev kontrakt på den här lokalen. Och Det var ett, ett, ett enormt jobb, kan man väl lugnt påstå, att flytta över verksamheten dit och sen så fylla den med, med böcker och annat. Ja, jo då, vi lyckades få upp portarna i november. Var det. Fin hade vi hade fin kassadisk, hyllor, böcker, vi hade legat i som tusan. Jo då, och det kom kunder. Och Alla sa dem, åh herregud var stort. Ni är inte kloka. Nej, vi vet. Så vi stod där. Då hade inte övervåningen öppen, utan det var bara ett stort gigantiskt lager med en stor soffa där man kunde gå och lägga sig. Där det idag är dagens spelavdelning alltså. Och, och, eh, Jörgen räknade ut, kom ihåg hur mycket en dagskassa måste vara för att vi skulle gå runt. Och eh, Det visade sig ganska snart att det gick runt. Det gick till och med lite bättre än runt. Eh, så vi fortsatte jobba där. Det blev, blev lite mer personal. verksamheten växte lite grann. Som en kul kuriosa kan jag nämna att jag tror det var 1995, alltså ett år före flytten, som vi förmodligen var den första i Sverige att börja sälja, lägga ut vårt sortiment på internet. Så man kunde koppla upp sig mot datorn och titta vad vi hade. Det var inga bilder eller någonting, det var bara text. Men det gick. Och så kunde man mejla till oss att jag ville ha de här böckerna. Vad ska jag berätta vidare där? Att vi så småningom öppnade upp den övervåningen. Och det blev en spelavdelning. Vi blev ganska mycket personal. Vi växte på alla håll och kanter. Vi låg väl, antar jag, på något plan rätt i tiden. Fantasy var fortfarande stort. DVD-avdelningen växte. Allt med Star Trek, Star Wars, etc. etc. Självklart. X-Files var jättestort hos oss. Vi kopplade på prylarna, men vi har hela tiden hållit oss till vårt Uh, vår, vad säger, jag är brist på annat, affärsidé, nämligen att det får inte vara verkligt. Ingenting som är realistiskt hör hemma i SF-bokhandeln. Det ska helst falla under genren fantasy science fiction eller skräck. Magisk realism funkar också, också diverse annat, men det, ska vara, det får inte vara verkligt. Därav följer då det något märkliga att, att uh, årets nobelpristagare har inte vi, för det är inte fantasy science fiction. Och det funkar jättebra. Då tänkte jag att vi kunde ta och titta på vilka böcker som är mest populära just nu. Vi tar och tittar på våra topplistor som precis publicerats på vår hemsida. Och där kan vi se på den engelska topplistan att det är flera stora författare som har kommit ut med nya böcker. Stephen King till exempel återvänder till Dark Tower-serien med Win through the Keyhole. Sen har vi massa stora fantasytitlar i pocket, bland annat Abercrombies Heroes, Trudy Canavans The Rogue och Patrick Rothfuss Wise Men's Fear. Sen har vi också fått in senaste boken i Horace Harris-serien- Primarks. Del 20 har den kommit till, om ni kan tänka er det. Och Charlene Harris har kommit ut med en ny Suckie Stackhouse-bok fylld med vampyrer. Deadlocked heter den den här gången. Men det är två författare som stort dominerar listan. George R.R. Martin med sin A Song of Ice and Fire har fem böcker med på topplistan och kan den första platsen med senaste delen A Dance with Dragons. Och han är såklart populär på grund av den utmärkta TV-serien Game of Thrones som är på sin andra säsong just nu. Den andra stora författaren är Susan Collins och efter succén med Hunger Games-filmen så är ju hennes trilogi mer populär än någonsin. Den kan man till exempel köpa i en billig box med alla tre böckerna. Om vi går över och kollar på den svenska topplistan så ser det väldigt likt ut där faktiskt. George Martins tre första böcker finns återigen på svenska i pocket och fjärde boken finns också översatt nu och finns inbunden. Susan Collins trilogi finns också på svenska, Hungerspelen. Men sen har vi också tre andra populära författare på listan. Erik Granströms två böcker i krönikan om den femte konfluxen, Svavelvinter och Slaktare små, finns nu att köpa i pocket. Och den populära ryska författaren Glukovskis Tunnelbane, Postapokalyps, Metro 2033 och Metro 2034 finns i pocket. Men sen har, har vi också fått in eh, Resan till ljuset av Andrej Jakov som utspelar sig i samma universum som Metro 2033. Högst upp på listan hittar vi Eld som är uppföljaren till häxboken Cirkeln som vi har i pocket nu. Och de är såklart skrivna av våra nya stora svenska fantasyduo Sara Bergmark Elfgren och Mats Strandberg. Jättekul tycker vi! Vilken är din favorithylla i bokhandeln och varför? Jag gillar ju tolken så jag älskar ju den här lilla hyllan men nästan bara tolkenböcker. Eh, håller på att samla på med alla. Sen eh, läser jag framförallt skräck. Så skräckhyllan är min absoluta favoritgenre Hilla. Urban fantasy, för att där finns det allt och blandat. Allt från häxor, vampyrer och trollkarlar. Och starka kvinnor oftast. Min favorithylla i bokhandeln är inbunden skräck. Helt enkelt för att jag gillar inbundna böcker och jag älskar skräck. Uh, favorithyllan det är uh, hyllorna med alla mangaböcker. Jag är helt galen i manga så det är de hyllorna jag går till. Även uh, mot uh, hyllorna där borta vid alla anime också. Det blir också kul att kolla. Jag skulle välja anime-hyllan för jag älskar anime och ser på det väldigt ofta. Välkommen Kristoffer Liandoer. Tack så jättemycket. Aktuell just nu med Namnsdagsflickan. Yes. Men du har gjort mycket annat, Du har gjort skräck, du har gjort fantasy. Du, kan, du får 30 sekunder på att kort presentera din verklista. Okej, okay, jag är Neil Gaimans svenska översättare, för det mesta. Jag är hissvärldens skapare, jag är skymningsfurstens upphovsman och för de flesta läsare så är jag nog känd som författaren till Svarta speglar. Tack så mycket. Och Jag vet att du dessutom översätter uh, böcker från franska. Du skriver uh, lättlästa understräckare i Svenska Dagbladet. <laughs> och, uh, <laughs> Finns det sådana? <laughs> <laughs> det gör det inte. Uh, och du skriver dessutom poesi. Nu ja. Senast uh, antecknings... Övningsuppgifter. Övningsuppgifter. Yes. Ja, Det är också fantasy på något sätt. Ja. För det, ja, det, det, De är ju på något sätt eller, omöjliga mm. att utföra. Vi tittar på Namnsdagsflickan. Jo, jag vänder mig till dig igen. Kort, vad handlar Namnsdagsflickan om? Eller långt om du vill? Det måste nog nästan bli långt för att den är mycket svårare. Och den, är, den är lätt att läsa och, och svår att förklara har jag märkt. Alltså, jag har ju varit på en del sådana där olika presentationer, celldragningar och sådana. Och, och, såna och det, det tar alltid längre tid att berätta om den än att läsa den. Den handlar kort om två vänner, Kim och Robin som har en fantasivärld tillsammans. Och eh, Robins lilla syster namnsdagsflickan som eh, inte kan lämna den här världen, Bergendia. Som hon, när de andra de, de stora syskonen tröttnar på den så blir hon kvar där. Och Hon klamrar sig fast vid den och till slut så fastnar hon där för gott. Eh, och eh, Kim och Robin måste på något sätt få ut henne därifrån. Parallellt så finns andra historier. Den handlar också om eh, att rita serier. Den handlar om avundsjuka och konkurrens och eh, vänskap och kärlek. Mm. Eh, så här, jag tänker att det finns en här, ett här och nu. En omedelbart igenkännlig verklighet som boken utgår ifrån. Senast har vi, som du nämnde, Bergandia, yeah. som är en, en fantasivärld. Kanske. Kanske. Parallellvärld, kan vi säga. Ja, det skulle vi kunna kalla det. Eh, för Den förefaller faktiskt ha någon sorts oberoende existens. Jag skulle vilja säga att de tror att de hittar på den mm. men att kan, i själva verket kanske de bara upptäcker den. Mm. Att det, om, om vi tittar på det ett varv till, i Bergandia så finns det Ytterligare en värld, skulle jag vilja säga. och det är den här världen... Länderna i väster? Ja, och även så när man... är eh, På drömskeppet, ja. där man kan befinna sig, eh, när man faktiskt är död, fast in, ändå inte riktigt. I fantasivärlden finns det någon sorts limbo, ett dödsrike. Mm. Mm. Eh, och sen kan jag gå ett varv till. I dödsriket finns det dessutom inte någon sorts sömnens rike som är någon sorts nivå ytterligare, eller? Mm. Ja, men så är det. Så är det. det, det är, eh, hela boken på något sätt kretsar kring de här gränstillstånden. Mellan... Eh, ja, när man är just mell i, dörr i dörröppningen mellan vaken och sovande, mellan fantasi och verklighet och mellan död och liv. Mm. Eh, där jag tror att vi lullar omkring större delen av vår tid utan att kanske veta det. Men en stor, en stor del, av, eh, stor del av, av vår hjärna tror jag upptas av de tillstånden. Och jag tror att där, har vi, där, där, är, vi mycket, där är vi mycket duktigare än vi är här. Duktigare? Eh, ja, jag tror att vi har tillgång till större, större större del av oss själva i, i sovande eller halvvaket mm. eller hypnotiserat för den delen tillstånd än vi har här, där vi är så distraherade av så mycket annat. Huvud, en av dina huvudpersoner, eller huvudpersoner namnsdagsflickan, fastnar... kan man säga, Jag tror du sa det själv alldeles nyss. Mm. Eller hur? Hon fastnar i Bagandia i den eventuella fantasivärlden. Mm. Hur då fastnar? Nej, hon, i, i vår, vår värld så ramlar hon ner för en trappa på Konstfack mm. och slår i huvudet och hamnar i koma. Och ligger på Södersjukhuset i koma. Och Då kommer hon ju ingenstans. Och det är, det, är, det är Robin som förstår att hon befinner sig i, i det. Ja, hon kommer hon, hon, hon kom inte ut därifrån eftersom hon ligger i koma. Vi ska inte komplicera det här. Jo, det ska vi, för det är lite komplicerat och därför är det så roligt att läsa <laughs> för att eh, Det finns ju då, så att säga, den här komavärlden också, då, skulle mm. man kunna säga. Eh, och så har vi då bagandet med en som delas av Namnsdagsflickan av Kim och av Robin. De skapar den gemensamt. Eh, men... men eh, vad följer därav? Kan man dela en fantasivärld och skapa den tillsammans på lika villkor? Eller vad är det som sker? Nej, alltså det, det, är, det finns ju naturligtvis paralleller till religiösa rörelser eller politiska rörelser som också är då när människor ska samlas om någonting fiktivt eller, eller icke-påtagligt. Icke så blir det ju en, en förhandlingsfråga. Verkligheten i Bergendia blir ju då en förhandlingsfråga mellan de här tre. Och de, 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 de får kompromissa, och förhandla och bråka med varandra om vad som gäller, och vilka, vilka varelser som får finnas, och hur höga bergen är och hur, vilka som vinner krigen och så vidare. Ungefär som olika kyrkomöten på 300-talet diskuterade om Jesus var Fö, född eller inte född, och olika status. där Så att det, Fantasy delar ju det med, med religion, och med politik skulle jag vilja säga. Att just man kan förhandla sig fram till, till verkligheten. Men sen skulle jag vilja säga att det finns ju en annan, det ju är ju samma sak i, dröm, i att där är det då Det krävs ju tolv drömmare som delar samma dröm, för, för att ett drömskepp ska fungera. Så det är lite samma sak. Kan man dela en verklighet som inte syns, som inte är för blotta ögat? Ja, det kan man. Ja, det är ju samma sak. Kan vi, vi kan ju uppenbarligen dela den här verkligheten. Vi är uppenbarligen lite överens om att vi sitter i det, det här rummet någon trappa upp i Gamla stan och pratar med varandra. Vi är rätt överens tror jag om vad som finns i det här rummet. Så länge vi inte går allt för långt. Och Jag tror det är på samma sätt med, med fantasier och med, med alltså andra världar, såna världar som man har hittat på. De flesta människor är hyggligt överens om vad som står i Don Quijote, Röda Rummet eller Sagan om ringen. Trots att det är, en helt fiktiv, eller är helt fiktiva världar. Så det går att komma överens. En fråga som dyker upp ganska så ofta, antingen det handlar om litteraturvetare som recenserar böcker eller om det är inom forskning och sådana saker. Så fort det blir till exempel fantasy, då dyker det här ordet ofta laddat med ett minustecken för verklighetsflykt. Något otäckt. Eh, någonting som inte är eftersträvansvärt. Eh, någonting som gör att man läser de där sagorna för att man vill fly från verkligheten. Man mår inte så bra. Det kan vara det ena eller det andra det sjunde förklaringen. Vad säger du, Kristoffer? Vad är verklighetsflykt? Namnsdagsflickan och ditt eget sätt att se på verkligheten? Jag är helt för verklighetsflykt. Jag tycker att verklighetsflykt är jättebra. Jag vill absolut utnämna namnsdagsflickan till verklighetsflykt. Jag hoppas allt jag skriver är verklighetsflykt. Jag tycker det finns all anledning att ägna sig åt verklighetsflykt. Och jag tror att vi gör det hela tiden egentligen. Men det frågan är också, när man flyr så flyr man ifrån någonting, men vart flyr man? Vänta lite här nu, ja. vad lägger du i begreppet verklighetsflykt? Allting som flyttar vårt medvetande. Så, så fort vi släpper de här begränsningarna, att vi är just här. Just i det här. Så allting som för, för dig och mig, eller bara mig, eller bara Day, ut ur det här rummet där vi sitter just nu, är verklighetsflykt i, i, i gängse mening. Så det är väl vad jag lägger i. i mm. eh, sen, sen kan man organisera den mer eller mindre aktivt. Eh, dagdrömeri, som vi ägnar oss åt hela tiden, eh, är, är ju verklighetsflykt. Och Det, det är ju mer lite passiv verklighetsflykt. Sen finns det ju mer aktiv. när man eh, man bestämmer sig för att nu ska jag läsa en bok som handlar om en annan värld eller se en film eller spela ett spel. Ehm, det är ju mer aktiv verklighetsflykt. Eller ännu mer aktiv, nu ska jag hitta på en värld. Eller... Ja, för nå någonstans, om jag får avbryta det kort, eh, tänker jag så här ibland när jag ställs inför den där diskussionen. Att överhuvudtaget läsa en bok måste ju rimligen betraktas som verklighetsflykt. Antingen jag läser Namnsdagsflickan eller säger att jag sitter och läser, ja vad ska vi hitta på? Vi kan hitta på någonting av ville Moberg, Utvandrarna mm. till exempel. Jag menar även om jag läser Utvandrarna när jag kommer hem så sitter jag i min läsfåtölj, jag kanske har en skål ostbågar, ett glas vatten, cola, någonting sånt där och läser om utvandrarna. Eh, skulle det då vara mindre verklighetsflykt än om man satt och läste tolken eller Namnsdalsflickan? Nej, det kan ju inte rimligen vara, eller? <laughs> Nej, det är det inte. Jag skulle säga... Jag skulle säga nu är utvandrarna en, en fantastisk roman men jag skulle säga att det mesta av det som folk uppfattar som realism, till exempel alla däckare som folk trycker i sig uppfattar jag som extremt mycket verklighetsflykt. För att det alltså I, i dålig bemärkelse då, för att det de flesta deckare, de flesta realistiska böcker stryker en massa fördomar som man har om och, och sådana klichéer om könsroller och hur och, och folk från olika samhällsklasser, och, och, och länder och ursprung beter sig eh, Och Medan fantasy för det mesta, när man... När man utmana våra slentrianföreställningar om, om, om kön, och makt och klass. Och så. Och få den att tänka, att ja, det kanske är så istället. Och det är mycket mer, alltså, och Bra verklighetsflykt eller, tvingar en ju att just se sin, sin egen verklighet och sin vardag på, på, med nya ögon. Och Det, det är aktiverande. Och det, det, är ju, det blir man en intelligentare och moraliskt bättre och mer engagerad människa av, skulle jag säga. Ja. Eh, Medan allt som bara säger så här, det är precis som du tror att det är. Det, det tror jag är förslappande mm. och kass. Så, så, så Sålunda finns det, det finns bra och det finns dålig verklighetsflykt. Det, det, det finns en grad skillnad där, <laughs> eller hur? Jag är rädd för att jag sa det. Ja, det, jag, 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 det. Jag vet inte alls om jag vill stå för det. Men det, det får jag väl göra. Mm. Mm. Ja, okej. Okay, ja, det gör det. Ja. Det gör det. Så är det. <laughs> <laughs> Harry Potter är bra verklighetsflykt. Ja. Tror jag. Jo, det är det. Ja. Ja, vi ja. se. <laughs> Om du fick rekommendera en bok till någon som aldrig varit här inne förut, vilken skulle det vara? Jag håller faktiskt på och läser en form av, vad kan man säga, fantasy spöknovell av en ny författare. Nu kommer jag inte ihåg författaren men boken heter Miss Peregrines home for peculiar children. Som handlar eh, ja, Den handlar om en 16-åring som eh, hittar en massa konstiga kort och brev från hans avlidne morfar eh, och bestämmer sig för att åka till den här ön. Eh, som, eh, det finns ett, ett gammalt hus där hans morfar bodde där det hände en massa konstiga saker. Så händer det en massa konstiga grejer i boken också som är rätt spännande. Uh, Kelly Armstrong och uh, Bitten ska det vara. Första delen i en serie på 13. Justin Cronins The Passage, för den är både skräck och science fiction. Uh, det som är väldigt populärt och uh, omkring i många som typ alla kan ta upp och läsa oavsett om man gillar det eller inte, skulle jag rekommendera Death Note. Um, Väldigt eh, populär. Eh, Det funkar för alla, även jag som inte brukar läsa den typen av genre av manga tycker den är suverän. Jag skulle välja Naruto som är en manga. Jag tycker den är väldigt sant och har en väldigt fin storyline då. Om mm. vi är inne på lite verklighetsflykt, om mm. vi tittar på, inventera bara lite kort, olika sätt att hitta till en annan värld, så att säga. Det här tycker jag är fantastiskt bra, i så fall verklighetsflykt. Philip Pullman. Ja. Där man då, du använder dig av drömmen, du använder dig av... Eh, slag, i huvudet. slag i huvudet. Precis. Mm. <laughs> Philip Pullman använder sig av en väldigt vass kniv. Ja. Äh, <laughs> Vart tog garderoben vägen? Garderoben är det det du vill veta? Ja, precis. garderoben är ju Louis naturligtvis. Ja, precis. Jag menar, vart, tog, vart tog det trevliga? Man går in i en garderob ja. och helt plötsligt kommer man ut i en annan värld. Varför måste man få slag i huvudet och vassa knivar? Och... Ja. Alltså, jag har ju ett annat sätt också, faktiskt, om man ska vara helt ärlig. Och Det är ju faktiskt genom att, genom att helt enkelt använda en penna och rita. Ja, och, jag tänkte komma. Ja, tack. <laughs> och det, det är ju då... Och man behöver ju faktiskt inte ens, nu börjar låta som såna här gamla punkfansins, man behöver ju inte ens kunna rita för, för att göra det. Man kan ju skriva också, och det kan ju de flesta av oss. Mm. Det, är, det är det enklaste sättet att faktiskt ta sig till en annan värld, och det är att hitta på den själv. Skapa den själv, Att yes. du ritar eller skriver eller... Och sen så kan man då vidare, om man vill ha någon berättarteknisk variant, så kan man använda sig av ett slag i huvudet, av sömn, av speglar, av... Mm. Eller, eller eh, det, eh, man kan dö. Ja, just Det Det är ju faktiskt det klassiska, mm. Mm. Det, det är det allra mest klassiska mm. sättet att, att förflyttas till, till, till en annan värld mm. som är, sitter djupast i vår kultur. Och eh, drömmen, drömmen och, eller Sömnen och döden är ju, är ju släkt enligt den grekiska mytologin. Så Sömnen är ju en slags eh, Död light. Så det, de gränsar grans, ju till varandra, de där tillstånden. Eh, och I namnstadslyckan så är ja, det är en slags soft-variant av döden. där som är lite så här... Den är inte riktigt permanent. Men det, är, det är inte säkert att man är, man är död. Det är lite hur man sköter det. Mm. Och Det är väl lite nära den kristna mm. uppfattningen om döden också. Bland det mest fascinerande i Namstadsflickan är när Liana befinner sig ombord på skeppet och är i dödsriket. Hon, varken död eller levande, någon sorts limbo. Mm. Och tvingas konfronteras med sig själv, det vill säga sin sovande döda kropp. Mm. Och värjer sig mot detta. Jag tycker mm. det är Oerhört starka bilder. Och levande skildrat, så att säga, fast det är dött. Mm. Men det är ju eh, Mycket av det där, hela idén med länderna i väster och så, det är ju det har jag är lite snott ifrån från egyptisk mytologi. Där, där, där själen efter, efter döden, det är då det börjar, det jobbiga för själen, den här långa resan. Så det, det finns ju en föreställning om den där, att, att, ähm, att man gör en sån resa. Mm. Det, det är lite shamanism också. Mm. Som författare, som i egenskap av fantasyförfattare, Känner du dig helt fri och du är helt ogenerad att låna stoff, idéer, till exempel från egyptisk mytologi, mm. från fornordisk shamanism, etcetera? Ja, det tycker jag nog. Mm. I alla fall fr från... Det gör man ju ändå. Alla historier handlar ju ändå om samma saker, i stort sett. När man kokar ner det tillräckligt långt så, så handlar det om att vara född och död. Och då är vi på en mytologisk ja. mark? Ja, det är det vad vi, mm. vi snurrar kring i alla Så. fall. Man kan lika gärna vara medveten om att man, mm. man gör det. Den som närmstadsflickan har som ett av sina teman, just döden. Mm. Eller dödens närhet i alla fall. Ja. Så hamnar man gärna där förstås. Ja. Mm. Mm. Ytterligare en verklighet. Den där superhjälteverkligheten som finns, Cassandra Karat. Berätta mm. någonting om den. I förutsättningarna för Namstadsflickan från början ingick att den, den skulle vara en, en grafisk roman. Och eh, att den skulle innehålla element av eh, bilder och, eh, och serier. Och jag tänkte att eh, jag försökte komma på ett sätt som skulle göra det rimligt att, att göra det. Och då, då det enda jag kunde komma på att man då får en handla om folk som ritar serier. Mm. Och då blev det. Um, och då vi, då, då ville jag att de skulle göra superhjälteserier, för att det är de mest serieaktiga serierna, det är de mest typiska serierna. Och det, det stämde också med mitt, när jag tänkte, varför, varför gör man saker överhuvudtaget? Varför skapar man? Varför hittar man på världen? Jo, men det är för att man vill att de ska finnas. Mm. Man behöver dem. Mm. Och var, det är klart att vi behöver superhjältar. Mm. Det, man, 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 man hittar på det man behöver ska finnas, helt enkelt. tänkte jag. Och Sen, sen, var, det, sen var det roligt för att, äh, att göra en superhjälte som jag ville att den skulle vara. Äh, till att börja med tjej, och, och sen så att de faktiskt bor i Stockholm, på någon, tak, någon takås i Stockholm. Det är lite... det är, lite, äh, det är ju inte Karlsson på taket på något sätt, men det är lite, hon bor ungefär, man kan tänka sig att hon bor ungefär som Carlson mm. på någon tak och se, på Söder eller Vasastan. Kort avbrott, jag håller med. Ja. Efter jag har läst miljoners, miljoners superhjältar, ser Marvel Comics, DC Comics, allihop dessa. New York är en odefinierad stad, ja. så jättekul med superhjältar på Stockholms taknockar. Ja, jag tänkte Gottham i all ära, liksom. men, men Stockholm kan också var, funka som gott hem Fast, fast med, med det här lilla extra att vi faktiskt vet var vi är någonstans. att Hon springer in på stadsbiblioteket när hon ska läsa upp sig på, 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 läsa in sig på något. Men sen, sen det roligaste med, med Cassandra det var faktiskt att hitta på, på skurkarna. och försöka hitta på så, så läskiga skurkar som möjligt. och då, då, gick jag, då gick jag på mina egna mardrömmar. Rakt av. De här skugghoven till exempel. De är ju faktiskt genuint otäcka. Och den här, den här mas masken som, är, som, är då, som har ansiktet an som, som en mask och, och en mask som sitt riktiga ansikte. Det är också jätteläskigt. Vi måste ju, vi kan inte bara sitta här och vi måste nämna oss extra naturligtvis, som har gjort illustrerat just den här superhjälteserien och, och mycket rikligt illustrerat hela boken. Och där ja, det måste vi. Ja, Hej, Åsa, om du hör detta. Ja, verkligen. Fantastiskt jobb. Fantastiskt. Vi visar dem lite i radio. Här, ja, vi visar radio ja. Ja. Och Därav måste jag följa en fråga, nämligen hur ska jag se, hur ska vi se på den här? Är det en så kallad serieroman, graphic novel, eller är det, är det en textbok? Eller alltså är det en, en grafisk roman, roman tycker jag är större än serieroman. Alltså som begrepp. Grafisk roman tycker jag är ett spännande begrepp just för att det är alla sorters samarbeten mellan bild och text som tänkas kan. Och det, du har En extrem då av serieroman är ju den här Chantan, Den här ankomsten, där det faktiskt inte finns ett enda ord i hela, det är bara Han berättar hela romanen i bilder. Och Andra extremen skulle då vara en, en, en ren, vanlig textroman. Och Sen så finns det då sen kan, sen kan bild och text samarbeta på olika sätt. Jag tycker inte att en grafisk roman är, nödvändigtvis är en vanlig seriebok. Jag, jag, jag tänkte mycket på Watchmen. Nej, nej, Och Watchmen har ju stora partier med ren text. De har plockat olika journaler och tidningar och någon bok som de har olika kapitel i. Och fast jag, och jag, så jag gjorde som Watchmen fast jag vände på proportionerna helt enkelt. Mer, mer text och, och inte så mycket bilder, men ändå rätt mycket bilder. Så att grafisk roman tycker jag är vad det är. Jag bara, du, är du bekväm med uttrycket ”grafisk roman”? Jag var lite nyfiken. Du menar för att det är en dålig översättning från engelskans graphic novel? Ja. Um, Nej. No. Jag, jag ja. frågar också för att jag undrar vad ska, vad ska vi kalla det här? En bra bok ska ni kalla det. Ja. Och, och serieroman är grafiska roman i Nej, serieroman är ju inte. Det, det, det är absolut mm. inte. Det är, är det något på svenska så är det en grafisk roman. Mm. Det, det. <laughs> <laughs> jag, jag kan inte komma på något bättre. Uh, så, så att jag är halvbekväm med det. Mm. I brist på bättre, som allt annat. Ja. Men har du inte gjort ett misstag ändå, trots allt? Den har början, den har mitt och den har ett slut. Det, det kan, kan det bli någon fortsättning på det här? Mm. Jag skulle tycka det var jätteroligt, men jag ja. ser inte något riktigt naturligt. Nej, men alltså, ja, <laughs> eh, om, Här får jag ju lust att komma med väldigt mycket såna här vad heter de, spoilers. Men det får man inte göra. Eh, men det är klart att det inte kan bli en fortsättning på den. På, i, i vanlig mening. Eh, inte som jag kan komma på i alla fall. Jag är lite, den, det är ju, den är ju verkligen en avslutad ja, det. berättelse det på alla sätt och vis den, för eftersom den ganska mycket handlar om att, att växa upp. Mm. Och, eh, du kan inte, så att de, en, en tvåa får ju börja med att slå dem i huvudet rejält mycket alla tre så att de liksom flyttar tillbaka lite i utvecklingen. Men man kan tänka sig Va, vad jag tror, vad jag har lust att återvända till, är, är ju den här världen ja. och dess förhållande till vår värld. Jag tror att, jag tror att Bergendia finns, och att Bergendia liksom letar efter människor som kan ta hand om den i vår värld. Länkar, liksom. Mm. Och, och det kan väl finnas fler. Eh, sen är jag inte riktigt säker på jag tror inte det är färdigt. Kim och Robin känns ganska... De får klara sig själva. Men namnstadslyckan känns ju inte riktigt... Man är lite nyfiken på ja. vad, vad, vad hon tar sig för. Ja, så. Därför att... Nej, jag menar faktiskt att det, det har börjat mitt och slut och det är bra. Mm. Det är en mm. Man kan ju bli väldigt trött också på att allting ska vara del 1, 2, 3, 4, 5, 12. Ja. <laughs> och slut och det här tar slut. Men det jag är ute efter där, det, det är just världen Bergandia. Som är, man märker när man läser boken, den är, den är genomtänkt. Det finns hur mycket som helst kvar att upptäcka där. Och den världen skulle jag gärna vilja stöta på igen. Ja, där har ju den... den det är alltså, Bergandia har ju funnits mycket, mycket längre än den här boken har funnits i, i mitt huvud, som, som, som idé. Mm så har den funnits mycket mycket längre. Och det här är ju bara, Jag har bara plockat lite i hörnen av den. så att mm. säga. Det, det finns ju hur mycket o, kvar att berätta som helst. Ja, Kan du inte göra det? Ja, det kan jag väl. <här> <be. här> <här> Tack så mycket, Kristoffer, för att du kom hit. Tack för att jag fick komma. Nördprofilen. Nördprofilen är sju stycken frågor om nördiga intressen som ger oss svar på lite vilken typ av nörd man är. Vad är det egentligen man är intresserad av? Vad är du nördig på? Vad är grejen? Så att eh, den kommer vi köra, en nördprofil varje avsnitt. Och eh, jag tänkte att eh, mig kommer ni få höra en hel del av eftersom jag kommer hålla i det här. Så att eh, det kanske är bäst om jag svarar på dem först. Så att, ni vet vilken typ av nörd jag är, så att det inte skräms eller så. Okej, okay, då kör vi! Läser just, Läser just nu. nu! Jag har precis börjat läsa The Martian Chronicles av mästaren Ray Bradbury och har dessutom plöjt igenom alla 19 delar av den helt fantastiska mangan 20th Century Boys. Och jag väntar tålmodigt på den 20 :e delen, som gärna får komma imorgon. Ser just nu! Just nu tittar jag på Being Human säsong 4. Men jag försöker också hålla mig up to date med ungefär 2679 tv-serier. Bland annat Supernatural, Game of Thrones och Community. Ser mest fram emot. Ja, nej, jag tror September blir en bra månad. Förutom att jag firar min 23 födelsedag så släpps säsong 4 av Fringe och Sons of Anarchy. Nya säsongen börjar av Downton Abbey och förhoppningsvis blir det Human and misfits. Eller? Stör dig mest, Stör på. mest på? Ja, jag står med mest på att amerikanerna är så långsamma på att få ut sina serier på DVD. Jag menar, om engelsmännen kan få ut Misfits en vecka efter att sista avsnittet släpps på TV så fattar inte jag varför jag måste vänta i månad ut och månad in på Friends säsong 4. Kom igen! Något nördigt, Något nördigt, du, vet nördigt du vet allt om? Ja, jag är Harry Potter-nörd, men jag har också läst allt av Neil Gaiman. Och jag älskar Battlestar Galactica. Första nördupplevelsen? Det är nog när jag läste hela os serien alla 14 böckerna, Trollkarlen från Os, när jag var jätteliten. En sommar i hängmattan så hade jag läst igenom hela serien och det var nog det som fick mig att bli intresserad av fantasy från början. Högsta nörddröm? Ja, men det är väl att skriva en bok såklart. Men att ha ett eget rymdskepp vore ju rätt coolt alltså. Jag säger skriva en, en bok i min egen battlesvar. Jag sitter här med David som har jobbat i bokhandeln i nio år. Hallå, hallå. Eh, vem är du och vad gör du i bokhandeln? Ja, eh, jag heter David som sagt och jag är numera mest inköpare kanske men har även eh, eller arbetar även med vår lilla gfi-sida på nätet där jag presenterar månadens största serie om och Jag eh, svarar även på en hel del eh, kundfrågor via mejlen vi får in och sköter Facebookkontakten med våra följare. Mm. Eh, vad skulle du säga eh, att du är mest intresserad av i bokhandeln? Vad är ditt stora nördintresse? Alltså Det där är en bra fråga. När jag började här för nio år sedan så var det väl vanlig hedlig eh, fantasy. Eh, Kanske kombinerat med en hel del figurspel också och rollspel. Men eftersom jag har varit här så många år nu så känns det som att jag har flutit ut över bräddarna och känner mig ganska så hemma och delaktig i allt och har svårt att... Alltså allt har flutit in i varandra. Mm. Det, det är svårt att veta var en... en eh, om jag gillar science fiction eller fantasy mest nu för jag har läst lika mycket av allt och uppskattar båda genrerna och så vidare. Mm. Så det, ja, eh, ursprungligen är jag fantasy-nörd, men inte längre. Det är väl lite så det blir när man jobbar i bokhandeln? Att man alla tipsar alla och sen ja, så börjar man förmodligen. ha svårt att sätta sig själv i... Ja, jag i alla fall, den fall när man har typen. läst det mesta av det bästa i sin favoritgenre och letar sig ut över genregränserna efter några år. Mm, precis. Eh, som du sa så jobbar du mycket med Facebook-kontakten och svarar på frågor och sådär. Mm. Eh, vad skulle du säga är den vanligaste frågan du får? Oj, vanligaste frågan? Eh, det kan väl förmodligen vara, hej, eh, jag har sett den här saken, är det någonting ni kan ta in? Mm. Och eh, ja, i, i de flesta fall så är det ju det. Mm. Eh, så det är ju kul att kunna hjälpa till. Sen är det väldigt många som Även frågar om oj, jag såg den här i er butik. Jag har inte lön nu utan för en om en vecka. Kan ni lägga undan den här saken till mig till dess? Och det, då har vi en policy om att lägga undan över dagen. Max till max dagen, dagen efter. Så mm. Då gäller det att informera om det. Mm. Se om man kan göra kunden glad ändå. Eh, och på på Facebook-sidan så är det ofta du som skriver de här små eh, roliga texterna med nyheter från nördvärlden eh, mm, och lite precis. tävlingar och sådana grejer. Ja. Eh, vad är det största... Hur mycket svar har du fått där som mest? Eh, oj. Eh, tävlingarna har ju varit absolut populärast. Då vi har fått över eh, 300-400 svar ibland. Men eh, om man bortser dem så har det väl nog varit dels den lilla i grunden oskyldiga frågan vilken som är din favoritdrake som fick väldigt väldigt många svar. Väldigt många roliga drakar dök upp. Eh, och sen så var det... Eh, nu för någon dag sen eller två bara så informerade jag att... Eh, jag det ska komma en ny filmatisering förmodligen eh, med av Bröderna Lejonhjärta med Thomas Alfredsson i, bakom rodret. Och det genererade ju väldigt mycket eh, glada och ledsna kommentarer, både och. Ja, jag, vet inte vad jag, vågar, jag vet inte om jag vågar hoppas på det. Vad tror du? Ja, eh, jo, jag vågar hoppas. Alltså, så mycket sämre än den, från, filmen från 77 kan den inte bli om man tar bort nostalgiglasögonen. Men, ja, om, man, om man gör det, ja. ja. Det är ändå någonting man växte upp med. Det är lite läskigt när någon annan kommer och petar i det. Ja, jo, det är det. Eh, och jag, nu, nu har det inte jag så himla mycket känslor inför just Bröderna Lejonhjärta men om de skulle ge sig på Ronja Rövardotter så skulle mm. jag ju kanske bli lite upprörd, för den tycker jag verkligen, verkligen om. Mm. Ja, det skulle jag också tycka var jobbigt. Jag tycker det är roligt att vi kan ha så mycket kontakt med folk över Facebook sidan för alla finns ju på Facebook och alla kan liksom skriva en liten rad om en drake de gillar eller om en film som kommer komma. Ja, Så... det, det är roligt att vi har fått sånt bra, sån bra respons på Facebook. Eh, för det är samtidigt ganska enkelt för oss att använda oss av Facebook. också. Mm. Så det, det blir roligt och enkelt på mer än ett sätt. och Då är det ju roligt att använda det också. Ja, eh, ju fler människor som eh, engagerar sig, desto roligare blir det att lägga upp saker. Desto oftare eh, kan det bli roliga diskussioner där. och så vidare. Mm. Eh, sen tänkte jag kolla bara om du har ett tips som du vill dela med dig av. Vad är det bästa den här månaden? Oj, det bästa den här månaden... Det, ja, jag vet inte. Kanske det mest intressanta den här månaden är väl att de passar på att ge ut eh, Batman Nightfall. En gammal serie, för jag tror tidigt 90-tal, som introducerar Bane som hans skurk eh, i och med att eh, nya Batman-filmen med just Bane mm. eh, går upp i sommar. Så eh, ja. den, Man märker att den är 20 år gammal, den där serien och seriemedlet har rört sig framåt. Men det är fortfarande intressant att läsa. Eh, för Eh, Bane är ursprungligen en ganska ballskurk som tyvärr har använts fel sedan dess. Så jag hoppas att han får upprättelse om i och med filmen. Mm. Tack så mycket David. Varsågod. För Sverige i rymden, en krönika av Mats Claesson. Sent i en kväll när jag just har avslutat en bok och Det känns lite vemodigt men samtidigt förväntansfullt eftersom jag måste välja en ny bok att läsa. Jag ska byta en gammal värld jag befunnit mig i under ganska lång tid mot en ny värld. Då, den kvällen, drog jag ut William Gibsons Pattern recognition i hyllan. För under en tid hade jag, förmodligen inte medvetet, utan gått och grubblat på det lite hur som helst, umgås med tanken på att läsa om hans tre senaste romaner nu när den löst sammanhängande trilogin var klar. För det är ju sådant man gör, i alla fall jag, hälsa på en gammal vän i vars sällskap man trivs och som man gärna besöker på nytt. Så jag sneglade på de tre, fyra andra böckerna som jag parallelläste men skakade på huvudet. Inte ikväll, tid för William Gibson. Så jag lade mig till rätta i sängen. Pattern recognition, mönsterigenkänning. I första meningen vaknar Casey Pollard mitt i natten i London svårt gettläggad. Mening två är en stilmarkör, ett typiskt Gibson-sätt och att och skildra ett sinnestillstånd, i det här fallet då Casey Pollard. In that flat and spectral non-hour a wash in limbic tides brainstem stirring fitfully Flashing in appropriate reptilian demands for sex, food, sedation all of the above and none really an option now. Dechiffrera tack. Vad står det här egentligen? Washington Limbic tides mm. Tidvattenströmmar i det limbiska systemet kanske. Stirring, stirring, fitfully flashing in appropriate reptilian demands for sex. <laughs> Nyckfulla, olämpliga krav som snurrar runt i tankarna i nattens tröga, spöklika icke-tid. Kanske? Ja, varför inte? Men in appropriate och olämpligt tankar. Hur, hur kan evolutionen vara... Olämplig... Jo, men det är väl klart att den kan. Betänk alla bisarra fantasier som ibland spelas upp i hjärnan i pendeltillståndet mellan sömn och vakenhet. Drifter som mår bäst av att förbli dunkla drömmar. Och Det är ingenting jag tänker sitta här i radio och prata om, så det är så. Så Så här är det med Gibson, tycker jag i alla fall. Det går inte alltid så fort att läsa William Gibson. För Meningar kräver att bli omlästa. Bilder skapas som man måste begrunda. och Visst går det att bara läsa på, vända sida och strunta i limbiska system och reptilhjärnor. Men en dimension av läsupplevelsen försvinner. Det är som att läsa poesi. Poesi, men med intrig och personskildring och allt det andra som utgör en roman. Och det är därför som det är en utmärkt idé att alltid läsa om allt vad William Gibson har skrivit. Det håller för det. Uh, intrig då. Ja, intrig verkligen. Alltså, I Pattern recognition linas intrigen kring sökandet efter skaparen av mystiska videoklipp som påträffas på nätet av hängivna beundrare. I fortsättningen Spook Country gäller det att hitta en container bland hundra eller tusen andra container på båtar på väg från en världsdel till en annan. Och I Zero History skapas spänningen av jakten på en designer av ett superexklusivt jeansmärke. Så nej, jag läser inte Gibson för intrigen eller för att få spänningskickar. Han kan det också, men det är underordnat människorna, världen, språket och kanske framförallt detaljerna. Tittar man på Gibsons hela författarskap och kanske framförallt de tre stora trilogierna så tycker jag också här att han i sitt författarskap faller från framtiden och in i samtiden. Även om det aldrig blir ett fulländat här och nu. Det är som om man alltid är några minuter före dags eller artiklarna i Wide Magazine. Eh, från skavd, nött framtid i gränssnittet människa-maskin i neuromansets cybernetiska värld där städer växt ihop till enorma urbana organismer och livet helst upplevs i neurala nätverk. Till virtual Lights böckernas högteknologiska men analoga verklighet i San Francisco efter jordbävningen. Till då Zero Histories designade Iphone-verklighet där vi alla befinner oss idag. Men ändå, ändå inte riktigt. Så, slutsats så här. Jag sörjer inte. Jag tillhör inte de som slutade läsa Gibson när han övergav cyberpunken. Tvärtom uppskattar jag tillgängligheten i virtual light-trilogin. Den raserade bron, cykelbuden, väktarna, nudelsoppsköken och alla de ovanliga romanfigurerna i postbävningen San Francisco. Och jag lider med Casey Pollard, som inte kan sova i London och alla de andra romanfigurerna som dyker upp i Los Angeles, Tokyo, Paris, Vancouver och vart helst deras skapares rastlösa, poetiska fantasi för dem. Läs om William Gibson. <laughs> Jag sitter här med Linda som har jobbat i bokhandeln i 11 år. Vem är du och vad gör du? Uh, ja, jag har ju spridit ut mig över hela bokhandeln kan man säga, eller hela Stockholmsbutiken och uh, e-handelsavdelningen. Så att jag är en av de ansvariga för e-handeln. Uh, och håller på med marknadsföring, jag jobbar i butiken och uh, håller på med event, Facebook, hemsidan. Mm. Du var bland annat med och gjorde det här Buffy-eventet nyligen, eller hur? Ja, det var jag som gjorde. Mm. Det var ju jätteroligt, ja. eller Absolut, det tyckte vi som, som skötte det. Jag hoppas att de som kom tyckte det var kul också. Ja, det verkar så. Det verkar så. <laughs> Är det någonting vi kommer få se mer av i framtiden? Uh, ja, absolut. Nu håller vi på och jobbar på Dr Who-kväll som förhoppningsvis blir av i augusti det var kul, det ser vi fram emot. Ja, synd att de inte har någon musikal, något musikalavsnitt ja, riktigt. Så ja, vi kan köra singa lång, Men få hitta på någonting annat. Ja. Um, och, vad, vad skulle du säga att du är mest intresserad av här i boken? Vad är det liksom du är nördig på? Um, det har väl blivit efter elva år så att jag är nördig på ganska många områden. Men det är väl främst science fiction-litteratur, men litteratur i allmänhet, um, serier mycket, och brädspel. Och eh, du jobbar mycket med postorden som du sa. Mm. Eh, hur, kan du förklara lite hur det funkar med postorden egentligen? Ja, påståenden är ju ganska mycket hemsidan men eh, vi som sitter och skickar böckerna jobbar inte jättemycket med hemsidan. Mm. Eh, utan det, det dimper ner ordrar, en liten inkorg eh, som vi skriver ut på morgonen. Eh, så springer vi runt på lager och där varorna finns och plockar ihop allting och kollar så att det är, alla X av böckerna och varorna ser bra ut och inte är inte kantstötta. Så, så skickar vi ut dem till kunderna under dagen. Sen så är det mycket ta emot betalningar, ta emot kundfrågor, se om någon ställer frågor på Facebook eller Twitter. och försöker att alla frågor besvaras. Mm. Sen är det naturligtvis massa möten och administration och annat också. Mm. Men det är väl mest skicka ut saker. Vad skulle du säga är den vanligaste frågan du får om påståenden? Um, den vanligaste frågan är att, väl att folk tror att vi är, ligger ute på landet någonstans och inte har att vi är helt separerade från butikerna. Mm. Uh, eller att vi på något sätt skulle vara, um, kunna skicka saker från Malmö och Göteborg också. Mm. Vilket är lite svårt. Ja, eftersom vi rent är, fysiskt i Stockholm, sitter i Stockholmsbutiken, ja. uppe på kontoren. Oh. Um, har du något tips? Något som är det allra bästa i bokarna just nu? något du vill rekommendera till världen? Ja, jag brukar alltid försöka, försöka slå ett slag för mina två, favoritförfattare, eller två av mina favoritförfattare. Det är uh, Cavalier and Clay, eller The Adventures of Cavalier and Clay av Michael Chabon. Helt fantastisk bok. Är jätte, jättebra. Mm. Uh, och sen så novellsamlingen av Ted Chiang, uh, Stories of Your Life and Others. Och jag läser normalt sett inte novellsamlingar så ofta, men det här är helt strålande. Mm. Kul. Tack så jättemycket, Linda. Tack. Och det var allt för oss den här gången. Hoppas att ni gillade vårt första poddradioprogram. Ni får jättegärna mejla in till oss på poddradio.sfbok.se och säga vad ni tyckte. Dessutom har vi ett gäng signerade namnstadsflickan att lotta ut. Så om ni går in på Facebook och kommentera statusen som finns där så har du chansen att vinna en signerad namnstadsflickan av Christopher Leandor och Åsa Ekström. Jag heter Signe Karlberg och jag har gjort det här programmet tillsammans med Mats Claesson. Tack så jättemycket till Christopher, David och Linda och alla andra som var med. Tack till Dejan för hjälp med allt det tekniska och till Jonas Thunberg och Alexander Buller som gjort musiken till programmet. May the force be with you, live long and prosper, so say we all. Have...